Hej, Olle här. Innan vi drar igång avsnittet så vill jag bara säga det att det här kommer bli det sista avsnittet av Spelskaparna innan vi tar ett sommaruppehåll. Och då vill jag också passa på att tacka alla som har varit med och bidragit till Spelskaparna. Dels alla gäster, men kanske särskilt Hugo Lundgren och Gustav Birde som har hjälpt till att klippa podden. Jona Ekenberg, Ola Ringdahl och Axel Palmqvist som tillsammans med mig har varit med och spelat in intervjuer och skapat innehåll. Och jag tycker det är kul att det är flera stycken som har hjälpt till att göra Spelskaparna nu. Och om du som lyssnar känner dig sugen på att själv bidra med någonting. Det kan vara så enkelt som att tipsa om någon gäst. Men om du själv kanske vill testa det här med att intervjua någon. Du kanske har någon kollega som du tänker är spännande. Att ni skulle kunna göra någonting tillsammans. Så är vi väldigt öppna för förslag. Och har ni några tankar så kan ni skicka dem till info@spelskaparna.com eller gå in på Spelskaparnas Discord-kanal och skriva en rad där. Och länk till Discord-kanalen det hittar ni i avsnittets show notes. Det var det hela. Trevlig sommar. Vi är Spelskaparna. Välkommen till Spelskaparna, podcasten om personerna bakom spelen. Och gäst idag är Mattias Granat, som är en av grundarna bakom spelstudion Itatake, som har sitt kontor i Göteborg, som har gjort en rad olika spel och nu senast Gunslinger, som blev en succé på iOS och Android. Välkommen Mattias. Tack så mycket. Och jag tänkte börja med att fråga, hur startade ert företag egentligen? Egentligen började det med att jag hade pluggat med en kompis och så hade vi bestämt att vi ska göra någonting i framtiden. Sen kom livet liksom och så gick det flera år. Men sen kom iPhone och då blev jag helt, aldrig gjort spel före det. Då jobbade jag med som creative och art director på byråer och sådär. Men när jag fick första iPhonen i handen och kände liksom vilka möjligheter det finns. Så då började jag bara tänka tjänster och spel och så vidare. Och så hade jag en spelidé som jag pratade med min kompis Thomas här då, om och han tänkte, men ska vi inte göra det här då? Ja, klart vi ska. Men ingen av oss kan koda, vilket är ett problem då när man ska göra spel. Men samtidigt fick vi reda på att det fanns Nordic Game och det fanns Nordiska ministerrådet som gav ut bidrag till bra spelidéer. Så vi skickade in det här Pebble Universe-spelet då. Och så vann vi och fick pengar, så det var ju fantastiskt. Och då var vi ju tvungna att starta ett bolag för att kunna ta emot pengarna. Så det var ju 2011 då, så då kunde vi anlita folk och skapa det spelet. Så det var egentligen så det började. Sen har vi drivit egentligen ett attack på sidan av våra jobb i flera år. Och använde kompisar och bekanta och konsulta in lite grann, men det tar ju 100 år att göra ett spel då. Man kan liksom inte planera eller koncepta ihop någonting, liksom, något djupare, utan man får göra det man klarar av. Och det har ju funkat, men vi kände för 5 år sedan där att nu vi är ganska bra på det här, men vi får göra det på riktigt, annars kommer det aldrig liksom att lyfta. Så då tog vi in pengar och började anställa ett team och så. Men det kan vara intressant att prata om de där första åren, för jag tänker att många av de som lyssnar kan ju ha den här drömmen, att man har den här idén. Man vill göra det här spelet. Men det kan vara som du säger att man kanske bara kan koda. Eller man kan bara göra art. Eller kanske till och med man kanske bara har en idé då. Det är ju det tuffaste såklart. Men finns det några så här lärdomar för att komma från det hållet? Ja, alltså egentligen varken jag eller Thomas kommer ju från spel. Vi har inte gått någon spelutbildning eller hållit på med spel före vi startade egentligen här. Jag började egentligen ännu tidigare än det. Just i samband med iPhone kom och jag tror App Store kom väl något ett par år senare eller något sånt där. Och då kände jag, här finns det ju möjligheter att göra grejer. Och då började jag skriva massa spel och hitta på spel och tjänster. Och så hade en kompis som jobbar på Image Forum där, Tobias Nilsson, som faktiskt började den här veckan hos oss. Det är väldigt roligt. Och så gick vi tillsammans till Putter då, eller Sigurd Geisen där som är sommarchef och ja, som är på Thunderfall nu då, och visade det. Och det var deras första mobilspel. De skulle dra igång och så kom jag med det och sa, men det här gör vi, ja, vad roligt. Och så började de bygga, men det var ju alldeles för stort
och svårt. Och det var ju deras första liksom stäb att göra ett mobilspel. Så det blev mer av en bana. Men det blev ett spel ändå, så det var en bra utbildning. Sådär. Så egentligen, det var så jag fick in en fot lite grann. Fick känna på det, och det var ju, då var det ju egentligen genom en kompis och så in. Sådär. Och jag hade ju den svåra vägen då, jag hade ju bara en spelidé. Och då behövde du inte finansiera någonting själv eller så, utan du var en del av projektet? Sådär. Ja, precis. Just det. Och sen hade vi ju tur just när vi, där Pebble Universe som vi fick pengar för. Det var ju att vi skickade in en spelidé och så fick vi pengar, och därigenom kunde vi anlita lite folk och komma igång och liksom lära oss mer. Så att, nu finns det ju så himla mycket bra skolor och utbildningar, och här i Göteborg så finns ju flera stycken både för art och development och sådär. Vilket vi har faktiskt två av våra anställda är från Irgo. Som först har gjort praktik först och så sen börjat. Så nu finns det ju mycket bättre vägar. Alltså Skövde och har ju funnits mycket längre. Och de är ju väldigt duktiga på att få ut sina studenter. Egentligen är det ju väldigt många som börjar sina egna studios direkt. Vilket är toppen om man klarar av det ekonomiskt. När man är ung och bor billigt, men då är det ju fantastiskt att bara börja där. Man måste ju börja någonstans. Man kan inte tro att man ska få världens bästa jobb direkt från skolan, utan man får ju prova sig fram och försöka hitta vägar och lära sig sådär. Absolut. Det hade ju inte vi. Vi hade ju både familj och ungar och hus och sådär. Så det var därför vi körde på sidan av sådär. Vi jobbade på morgonen, så att vi hade ett kontor i hela världen. Vi satt ju på McDonald's. Vi kunde sitta vart som helst. Så vi satt ju supertidigt och så satt vi sent. Och så sen jobba som vanligt. Men det är liksom, det håller ju ett tag, men inte i längden. Inte om det ska bli något vettigt sådär. Nej, men hade ni, för jag tänker det första spelet där, Pebble Universe, så hade ni fått in lite pengar, men det kan ju fortfarande vara svårt att använda de pengarna på rätt sätt. Alltså, hur gjorde ni för att hitta då den kompetensen som ni saknade? Ja, alltså vi var ju redan då gamla. Både jag och Thomas, vi har jobbat ganska länge liksom, i media och digitala branscher med webb och film, och Thomas med lotterier, så vi har ju ganska bra koll på att göra projekt och sådär. För ofta är det ju att man gör alldeles för stora projekt. Om man vill göra, men det går nästan aldrig, speciellt när man är ny, då siktar man alltid för högt. Utan då är det gäller att liksom trycka ner scopet. Vad är det absolut roligast med det här? Hur kan vi få det tajt och få ihop det till ett bra spel? Men det är ju svårt i början, då vill man göra ett gigantiskt spel. Men sen efter ett tag så märker man att det här kommer att ta 15 år. Men vi kollade runt lite grann på andra spel. Företag här i Göteborg. Det var Hello There här i Göteborg som byggde Pebble Universe. I Unity, det var deras första Unity-projekt också, så det var också sådär en utbildning för både dem och oss. Ah, ja, så ni anlitade dem helt enkelt då? För att, ja, men precis. Just det. Och sen så körde ni på sådär under några år, och då, du sa att ni bestämde, nu måste vi satsa på riktigt, men hur gjorde ni det då rent praktiskt? Först, vi hade några år där på att verifiera att vi var på rätt väg. Det var ju Pebble Universe, var ju bra. Vi fick bra recensioner och bra från pressen. Vi kände ingen på Apple och hade inga ingångar, vilket var superviktigt då. För då var det, får du en feature, ja men då är du hemma. Sådär. Nu spelar inte feature direkt någon större roll, för det har ju förändrat så mycket liksom, landskapet. Så vi gjorde det, och sen såg vi att hur kommer vi in på Apple? Ja, men de gillar när man gör nya grejer, när man använder deras teknik, och då kom ju Apple Watch. Så då byggde vi ett liksom ordspel för klockan innan klockan hade kommit. Mm. Och då på så sätt kom vi in och fick faktiskt möte med Apple. Och då passade vi på att visa 99 Rocket som ett annat hypercasual-spel. Och då tyckte de, åh men det här är roligt. Så då fick vi en feature på det, tack vare att de hade sett oss och tyckte det var bra. Och då blev det ju mycket nedladdningar, och då kände vi, ja men, men okej, vi blir bättre och bättre, och vi siltar in oss mer och mer hos plattformsägarna. Sådär. Så fortsatte vi så några år, och sen när det var dags att ta in pengar, men då är det ju affärsänglar och fråga runt på stan och kontakta så många som möjligt och pitcha och pitcha och pitcha och pitcha.
Och till slut så förhoppningsvis får man napp och några som är bra att ha med sig på resan, och det har vi flera stycken. Och vi har gjort det i ett par omgångar, har vi tagit in pengar. Så det, där är det ju också en läro. Man behöver lära sig, vad är det man ska säga, vad är det, vara tydlig med vad man vill och så vidare. Hitta rätt folk att prata med. Men det är ju ändå, om man tänker då, alltså just från spelbranschen så kanske det är närmare till hands om man tänker att man ska hitta en publisher typ. Men då har ni verkligen gått, vilket kan ju vara mer långsiktigt då? Att ni har gått till liksom affärsänglar för att kunna bygga upp ett bolag? Liksom. Jo, men precis. För vi bestämde oss att vi ska bygga en portfolio av spel som vi äger. Och spelen som går bra, de ska vi bygga IP:n av och göra starka liksom. Och det första som vi känner att det här kan vi göra väldigt starkt, det är Gunslinger, och det kommer komma mer Gunslinger. Och ger vi bort det, då äger vi inte det IP:et liksom, hos en publisher. Och dessutom när det gäller, alltså när vi tog in pengar så gjorde vi ju faktiskt mer hyper-casual-spel än casual. Men vi har dratt oss mot casual och midcore mer nu här i slutet, speciellt med spelet vi håller på med nu. Men då var det att... Vi såg ju att Ketchup och Voodoo och de här giganterna i hypercasual publicister som dessutom gör egna spel och tar in massor av spel och så trycker de ut dem en vecka och så sen hej då, nu tar vi nästa, hej då. Man vill ju inte hamna, de sitter ju på alla liksom, kort. Mm. Så vi kände att nej, men vi, där vill inte vi vara. Vi vill bygga vår egen portfolio. Och sen jobba därifrån. Så det var därför vi tog in pengar. Och en annan anledning var att vi hade kunnat konsulta samtidigt som vi drev företaget. Men då är det också så där, då kommer ju konsultingen vinna alltid, för man behöver pengarna. Vilket gör att spelen som vi har haft problem med åren där tidigare, att de blev ju aldrig klara, för vi hade ju inga utvecklare. Det var bara jag och Thomas som satt där och vad bra det här ska bli om vi hade någon som kunde hjälpa oss. Så det vi känner, vi vill ju inte dit, utan vi behöver få tid att bygga våran grej. Så vi behöver några som tror på oss och som kan, så vi klarar oss tills vi kan tjäna pengar själva, så att säga. Ja, det har ju funkat bra då också, med facit i hand då. Ja, vi är då på rätt väg i alla fall. Men vi kanske kan snacka lite om Gunslinger. Till att börja med, vad är det för spel, för om det är någon som inte har sett det tidigare? Det är ju ett väldigt snabbt duellspel. Man är geléfigurer och så har man olika vapen och så duellerar man. Alltså varje duell tar väl en 2-10 sekunder varje. Så det är väldigt små bursts av gameplay. Så man egentligen drar snabbt, siktar på huvudet och så ser det väldigt roligt ut när man prickar de här geléfigurerna. Det är egentligen huvuddelen av det. Sen finns det massa runt omkring som man kan göra, och skillshots och skjuta liksom, burkar i luften, håll dem i luften så länge som möjligt. Eller vi har något som heter gunplay som är bara för att det är roligt att skjuta. Skjut sönder den här Lamborghini exempelvis med en hagelbössa. Så kan man göra det. Men framförallt är det dueller, snabba dueller, och så är det skillshots. Det är liksom grunden i spelet. Sen det som alla vill ha är ju riktig online PvP, vilket vi inte mäktade med då, för att den här softbody-tekniken vi använde som funkar jättebra. Alltså våra developers gjorde verkligen ett helt fantastiskt jobb och fick det att funka och löpa bra på telefonen. Men den kräver så himla mycket beräkningar, så att spela det online blir det är svårt. Nu har vi, vi får se vad som händer, men vi har lite tankar hur vi, vad vi kan göra där. Så just nu gör vi en mellanväg, vi kallar det PvP-B. Det vill säga att vi spelar in, om du spelar spelet och så läser vi av exakt hur bra du är, hur snabbt du drar, vart du siktar och så vidare. Så spelar vi in och bygger en mimic-bot av dig. Så om jag spelar mot dig så spelar jag egentligen mot din bot som är lika bra som dig. Så vi kommer liksom halvvägs. Men det har funkat, men när man kollar på alla reviews och sådär så vill ju alla ha, såklart. För om du står bredvid varandra då med mobilerna så ser det inte riktigt identiskt ut då? Nej, och det är väl inte jättefarligt om det skulle vara så. Grejen är ju att nu sköt jag och den här gelé-armen hinner flyga bort och du skjuter i luften, men ändå dog du. Då blir man ju förbannad. Vad är det här för skit, säger man. Så vill man inte spela med. Aha. Så det är ju sådana saker. När det inte ser rätt ut. Om det inte hade varit liksom
Om det hade varit sett rätt ut men lite på olika sätt, ja, men det hade inte varit så, liksom, så farligt, känner jag. Men just när du, speciellt om du tror att du prickar och så missar du, då är man ju rökt. Då finns det andra spel att spela. Just det. Men man blir nyfiken på hur det gick till här. Liksom. Vad var fröt till det här spelet? Hur gick det till? Vi försöker verkligen göra spel som man inte har spelat förut. Så vi prototypar mycket för att försöka hitta nya spelmekaniker. Så idéerna kan ju komma antingen från att sitta och försöka hitta en ny spelmekanik som känns fräsch som man inte har sett förr. Hittar man något som, ja men det här känns ju spännande. Det här ska vi göra en prototyp på. Och då får vi först prototypen, går det ens att spela med detta, med den här mekaniken. Som i Rest in Pieces, ett annat spel vi gjorde, man svingar på slinstock och sådär. Då är en typisk, ja men det här är aldrig sett, det känns ju, ja men det kan bli bra, så då får vi testa det, göra en prototyp, funkar det? Ja det funkar, är det kul? Ja men det kan nog bli något, då kan vi ju gå vidare, men ibland kan det ju vara, nej men det går inte att spela det här. Eller jo det går att spela, men det är ju otroligt tråkigt. Så att, men det är ju väldigt kul när man hittar det, ja men det här har jag inte sett förut och det känns jäkligt fräscht och nytt. Då är det väldigt kul. Ibland kommer det ifrån att man ser en bild eller någonting som triggar någonting. Sådär. Men vad gäller Gunslinger och egentligen alla spel så är det ju, man ackumulerar ju på sig massa minnen och bilder och sådär. Och så börjar jag, i alla fall när jag gör det, så börjar jag ju någonstans. Och bara, okej, vad kan jag göra? Vilken typ av spel ska det här vara? Ja, men ska bara vill hitta, det enda som starten var nu bara, vill ha extremt korta burst av gameplay. Ja, vad kan man göra då? Så kommer den. Ja, men duell är ju väldigt kort. Vad kan man göra? Kan man göra av det? Hur ska man styra och sådär? Så det började någonstans där. Det var inget sådär specifikt, utan och så laborerar man sådär. Jag sitter, ja, de tror jag att jag är helt störd i huvudet. Men det kanske är i för sig. Men jag sitter ofta med telefonen avstängd på bussen med svart skärm och så spelar liksom på svarta skärmen och jag är extremt mycket så jag vill gestikulera så jag sitter och hoppar med huvudet med liksom avstängd telefon och folken bredvid mig de bara flyttar sig liksom 20 centimeter åt sidan och bara åh han är galen. Men i alla fall det är så vi brukar jobba. Vi prototypar mycket och så försöker hitta någonting som men det här känns spännande, det här har vi inte sett förr. Kan vi få det att bli någonting konkret? Kan vi bygga ett koncept av det här? Vad gäller den Gunslinger så började det ju först med boxar såklart. Bara för att testa mekaniken och dra och snabbt och skjuta. Och sen blev det, men ska, vad är roligt, vad blir kul att titta på? Vi testade lite voxelgrafik, spruta på voxlar och sådär. Vilket blir kul, men kändes som att det här har vi ju sett. Och sen så började vi men tänk om det vore gelé, kan vi få till det liksom? Och då till slut hittade vi men vi kan bygga sådana här softbodies men det är väldigt risky, det är inte säkert att vi fixar det alltså prestandamässigt att telefonerna kommer klara det här, ska vi göra det? Vi måste göra det och sen var det jättejobbigt ett par månader där när man bara åh det här känns ju det här känns jobbigt. Men till slut så lyckades de ju få till det så jäkla bra. Så det var ju extremt kul när det väl funkade liksom. Men ni har jobbat med liksom ett projekt i taget, så där ett spel i taget? Ja, vi har varit runt 5-6 stycken länge. Och då har vi inte mäktat med att göra någon. Då har vi fått köra ett projekt och så försöka ta hand om de andra spelen. Men nu är vi ju 10 pers och vi ska bli några till. Vi saknar några. Men det gör vi ju för att kunna både snabba upp och köra 2 projekt i taget också. Och hur var liksom mottagandet av Gunslinger när ni släppte det? Jo, det var jättebra. Det var bra från start faktiskt. Och det är väldigt kul att se så mycket YouTube-klipp. För det passar bra att titta på och spela för det blir mycket liksom roliga sekvenser när man flyger över bord och stolar och allt möjligt. Så det var väl det jag tar med mig mest, att det blev så mycket klipp som vi inte haft förr på spel. Så nej, det var väldigt kul att se.
Men har ni, jag tänker på som, om man jämför med Ketchup och Voodoo och sådär, de gör ju otroligt mycket reklam också för sina spel. Liksom. Hur har ni jobbat med den biten? Jo, det är ju egentligen, den är superviktig. UA, User Acquisition. Ja. Det är ju också en sån som vi skulle behöva på heltid. För att det är egentligen så vi, förutom organisk tillväxt av features och word of mouth och så vidare och press, så är det ju så vi får in spelare. Och det är ju att göra reklam i andra spel och använda Facebook eller Google eller Unity, olika nätverk för att få ut. Och det är ju 8 timmar varje dag kan du ju sitta och bara försöka hitta vart ska, vilket waterfall ska man ha, vilka ska vi skicka våra reklamer till, vilken, och sådär. Och när man börjar få mycket spelare så är det ju, så ger det ju extremt stor skillnad att bara kunna tweaka lite grann och hitta lite bättre, köpa reklamplats lite billigare, så ger det ju ett stort utfall. Så det jobbar vi med mycket nu med Gunslinger det senaste året, skulle jag säga. Men vi hittar den här, jag stoppar in x kronor och så får vi tillbaks lika mycket plus lite till. Och så när man är på den nivån då, okej, kan vi trycka in mer pengar? Vad händer då? Om vi får tillbaks x kronor plus lite till. Åh, det funkar. Tryck in lite till. Ja, men nu går vi jämnt ut. Okej, nu ska vi nog stoppa. Nu kan vi inte trycka in mer pengar i månaden. För då går vi back istället. Och det är det där som Supercell och de riktiga, riktigt stora, de trycker in ofantliga mängder pengar. Men de får ju tillbaks det, så då har de ju en sedelpress där. Ja, exakt. Nej, det är lite fascinerande system det där. Men nu, på andra änden är ju då på monetariseringssidan. Hur ser det ut i Gunslinger? Vilka olika sätt tjänar ni pengar på? Det är ju in-app purchases och så är det reklam. Så, och det där är ju alltid en sån balans. Man vill ju vara så schysst mot de som spelar som möjligt och samtidigt kunna tjäna pengar. För annars kan vi inte fortsätta göra spel. Så det är reklam. De som inte vill betala någonting, ja, men de kan få betala och titta på lite reklam, så kan de spela. Mm. Och vilken del är det som har varit viktigast för er? Är det reklamintäkter eller in-app-purchases? Nej, alltså i Gunslinger så är det, egentligen är det lite så här, ju mer hyper-casual, alltså ju mindre spelarna klickar bara på en knapp och sådär, desto mer reklam spelar i reklamen, då är kanske det 90%. Mm. Och så kan du köpa, jag vet inte, köpa bort reklamen. Så det är 10% som gör det. Men ju mer avancerat det blir och mer innehåll och sådär, desto mer blir det in-app purchase. Så jag tror att i Gunslinger, som är, det är ju inte ett midcore, men det är kanske mer åt casual-hållet i alla fall. Där jag tror, vad kan det vara nu, 65% in-app purchase kanske. Och resten är reklam. Ja, men det är ju bra. Vad är det för saker man kan köpa då? Du kan köpa gunskins och vad är det mer du kan köpa? Vissa kostar gems, vissa kostar coins och sådär. Men det och man kan få så att man, istället för att man bara studsar omkring, så kan man bli splatter av olika slag. Du kan få kroppsdelar och du kan bli små gummy bears, kan du explodera i. Det är mycket sånt liksom kul lullull grejer du kan köpa till. Och sen använder man coins till att låsa upp fler gunslingers. Jag tror vi har, jag vill säga 50, men jag kanske ljuger, men vi har väldigt många gunslingers. Så vi försöker trycka in nya varje uppdatering. Och så försöker hitta på roliga grejer som man vill testa sådär. Jag tror vi har nu uppdaterat gunslingern 35-40 gånger tror jag. Men jag tror, vi har inte pratat så mycket om det i den här podden Spelskaparna, men i synnerhet i mobilspel så är det ju väldigt vanligt med såna här virtuella ekonomier. Och det är ju liksom en kompetens som inte nödvändigtvis finns hos en speldesigner eller en artist eller en programmerare eller sådär liksom. Så hur tog ni er an det problemet? För det är ju viktigt här då, för att kunna nå upp till de här liksom 65% av ina purchases, så måste man ju få till det. Ja, men det är ju, man får lära sig efterhand. Vi var ju gröna från början såklart. Nu har vi ju hållit på ganska länge och vi fick faktiskt Gunslinger vann ju sån här Google Indie Festival, vilket var fantastiskt kul. Vilket innebar att vi fick vara med i ett specialprogram Google har, som
en accelerator med 35 andra bolag runt om i världen och just gå igenom såna här grejer. Så vi fick mentorer och massa talks och massa duktigt folk som följde oss, och vi riktade in oss faktiskt på Gunslinger och gjorde en gigantisk uppdatering just på grund av det, för att få in rätt grejer för att kunna, för att få ekonomi i spelet sådär. Så det var ju en väldigt bra utbildning också. Så det är väl, vi har lärt oss med tiden, och så har vi ju fått lite hjälp också. Men vi har ju ingen utbildning så sett, och vi har ingen som har pluggat det eller sådär. Nej, men det där låter väl som en jättebra väg att ha gått liksom. Men hur ser det ut framåt då? Kommer ni göra mer Gunslinger, eller är det bara mer Gunslinger, eller kommer ni även satsa på nya IP:n och sådär? Nej, nya. Definitivt. Vi sitter och jobbar för fullt med ett nytt spel. Ett online player versus player. Där man ska slå ut varandra på olika sätt. Vi försöker bygga en smart bas nu. Jag vet inte om jag nämnde förut att egentligen de tre sista spelen har varit sen vi har haft ett liksom dedikerat team på plats där vi kan börja fokusera hur ska vi bygga och planera, vilken strategi ska vi ha i våra spel. Så i Rest in Pieces, ja, men då fick vi in en shop. Före det hade vi haft liksom ingen shop egentligen. Och sen nästa, ja, men då fick vi in lite mer saker, lite live ops, lite quests och grejer. Och nu när vi gjorde den här stora uppdateringen för Gunslinger, men då har vi flera currencies, gems, coins och sådana här grejer, och lite mer leagues och leaderboards och sådana saker. Och nu är det här nästa spelet som vi håller på med nu, så om vi gör det här rätt så gör vi en väldigt bra bas där vi har, ja, men kanske hur vi hanterar progress, hur vi hanterar kanske någon typ av battle pass, quests, leaderboards och så vidare, som vi kan använda i tre planerade spel som vi har. Och men de tre spelen är helt olika hur de ser ut och hur de fungerar, så kan de hooka i alla de här modulerna egentligen. Mm. Vilket, gör vi det rätt? Det här är alltid jättesvårt att liksom återanvända saker. För det är alltid något som gör att nej, men då skulle vi ha gjort så här. Men jag tror att vi kommer få till det, så att vi kommer spara otroligt mycket tid på de tre kommande spelen. Och ett av dem kommer mest troligt att vara ett Gunslinger-spel i alla fall, eller liknande. Så vi håller på några månader bort med det här första i den här triaden av spel med den här basen. Liksom. Men vi ska sätta igång de andra också lite grann. Så det, ja, spännande. Det är väldigt spännande. Mm. Och de här nya spelen då, har ni, du pratar om att liksom ni har mycket prototyper och så, har ni redan gjort prototyper eller är de bara liksom idéer? Nej, vi har kommit jättelångt, så det går att spela spelet och sådär. Ah, ja. Mm. Det som tar tid är ju att bygga alla de här omkring sakerna runt spelet. Vi har egentligen kommit längst med gameplay, men det tar ju minst lika mycket tid att bygga det runt spelen, och det är väl det som är det här jobbiga med mobilspel och free to play, att du måste ju ha så mycket meta runt själva gameplayet. Mm. Det hade varit fantastiskt om vi kunde lägga all den tiden bara på att göra gameplay. Det hade varit jätteroligt. Nej, vi har kommit långt, men vi har en bit kvar. Så. Ja, jag jobbar ju också med mobilspel, och man drömmer ju ibland att det skulle varit liksom som på någon gammal Nintendo-konsol eller någonting, att så här, ja, men här har spelet, det kostar 250 kronor, här kan du få det. Ja. Och det är ju, tyvärr är ju verkligheten sån att det är ju, visst det finns sådana spel till mobil att göra det, men det är väldigt, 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 väldigt få som kan ha den modellen liksom. Ingen vill ju betala för att köpa grisen i säcken, så är det. Så då måste man ju hitta lite andra vägar, tyvärr. Men vad har du personligen för drivkraft i att när du skapar ett nytt spel, liksom, från varifrån kommer drivkraften för dig? Jag är ju ingen gamer sådär. Eller det är något fel på mig. Om jag sätter mig och spelar ett riktigt spel på konsolen, så får jag så dåligt samvete att nu måste jag gå och göra andra grejer.
det är något fel på mig. Men inte det frågan var. Men att du tycker att det känns... Nej, jag måste vara produktiv. Jag måste göra grejer. Ja. Så får jag dåligt samvete att jag sitter och spelar. Det är liksom slöseri med tid på något sätt, känner du? Eller liksom? Ja, precis. Det är jättedumt. Men jag måste bättre med mig. Jag har spelat extremt mycket mobilspel. Men då spelar jag liksom 10 sekunder för att säga, är det här något nytt? Nej. Är det här något nytt? Nej. Ja, bara research liksom. Ja, men vänta, här finns det något spännande. Och så spelar jag en minut och så lämnar jag det också. Det är extremt få som jag liksom fastnar och fortsätter spela sådär. Men drivkraften är nog egentligen, jag vill koncepta. Jag vill hitta någonting som känns nytt och kunna bygga ihop det med alltså, hur visuellt och vilken mekanik och story eller vilken känsla ska det här ge. Liksom få ihop någonting som kan fungera och faktiskt växa och bli någonting mer. Det konceptet är väl egentligen ordet kanske. Hitta en idé, och det här känns spännande, och så sen verkligen prototyp, ja men det går, men vad ska det bli? Ja men då, det borde vara den här miljön, eller det borde se ut så här, och det borde, för att få det här att kunna växa så måste vi tänka på det här för att göra content. Men vi är ju så få, hur ska man då kunna göra content? Ja, men så att vi kan maximera våran tid och göra det så bra som möjligt med det lilla team vi har. Och få ihop ett sånt koncept. Hela den snurran tycker jag är väldigt spännande. Just det. Spelar du själv era egna spel mycket? Ja, alltså det måste man ju. Ja, men du tycker det är ett tidsfördriv? Nej, så jag slutar. Nej, då är det ju, men där blir det ju, det blir ju jobb väldigt snabbt där när man spelar sin. Jag tror det är nog ett problem för de flesta, att när man har spelat ett tag och testat och efter ett tag så hamnar man ju i den, då hamnar man ju någonstans, jag vet inte om det här är kul längre. Är det här kul? Jag vet inte längre, för jag har ju hållit på så mycket så nu är jag förstörd. Jag vet inte om det är roligt. Och då får man ju försöka nollställa och gå bort och göra något annat och så sen försöka komma tillbaks. Men man är ändå, man blir ju förstörd ganska snabbt. Men nej, jo, jag spelar våra spel. Herregud. Okej, men jag tycker ändå det är intressant det här med att du själv inte spelar så mycket. Och det är ju liksom inte, behöver inte vara särskilt ovanligt, men ändå ett intressant fenomen. Ser du själv några fördelar med att det är så? Förut, jag tycker när vi startade tyckte jag att det var väldigt bra på ett sätt att varken jag eller Thomas spelade så mycket. För vi kunde, jag kanske inbilda mig detta, men det kändes som att vi kunde kolla lite från ett annat håll. Jag hade ju jobbat med som art director och creative på byråer och sådär. Mm. Så vi kom nog in båda två från, såg på spel från ett annat håll. Det var inte så att vi... Ja, men jag har spelat det här spelet och det är så roligt så jag vill göra ett likadant spel. Vilket är ju livsfarligt ofta. Och det är förståeligt och det är lätt hänt att ja, men det här är mitt favoritspel, jag ska bygga ett sånt. Men då är ju risken är överhängande att man gör en kopia som är avsevärt sämre än originalet, och då är det lönlöst. Eller lönlöst är det inte, men om du ska få någon ekonomi i det så är det ju väldigt svårt. Däremot kan det ju vara en extremt bra utbildning att göra det. Mm. Jag också, särskilt om du har dina förebilder där liksom spel som kommer från AAA-studios med liksom enorma budgetar och sådär. Liksom. Ja. Även om det blir enklare att göra spel idag så är det ju svårt att nå upp till den kvaliteten. Liksom, så. Mm. Mm. Men jag kan nog, alltså jag har spelat mycket, men däremot har jag inte spelat så mycket så här, vad ska man säga, hardcore-spel där, eller så, egentligen så här, jag är inte så här jätteduktig på något spel. Alltså jag är ingen duktig spelare på det sättet. Mm. Och det har jag sett som en fördel i de grejerna som jag har jobbat med, att jag liksom, jag kan vara en dålig spelare liksom, när man testar. För det finns ju en annan så här, om man liksom är någon som spelar väldigt mycket first person shooter eller whatever. Och då kan man ju såklart, det kan ju vara en fördel om du ska göra spel som är för den målgruppen då. Men det blir liksom olika, ja, hur lätt man har att sätta sig in i en viss typ av spelare liksom. Jo, men du kan ju, det blir lättare för dig att bygga spel som tar med sig så många som möjligt.
som är dåliga eller dåliga, men som behöver extra hjälp. Men jag också behöver, jag är ju värdelös. Men just för att få med dem på resan. Så. Exakt, jag gillar liksom tydlighet. Det finns ju till exempel spel som är bra och populära, men som kräver att du tittar på 5 timmar YouTube-videos innan du vet hur man liksom startar i princip. Ja, liksom. Ja, precis. Och det är inget för mig som spelare liksom. Nej, och det är exakt samma för mig, och det är kanske därför vi gör mer casual spel också, för att jag klarar inte av. Så här, jag vill att det ska vara superenkelt från start så jag kommer in. Sen kan vi smyga in mer och mer när man är mogen för det. Det är nu det här spelet som vi gör nu är ju mycket mer gamer-spel än våra övriga. Det här kräver mer av spelaren. Och men jag vill ju fortfarande att så många som möjligt ska kunna hänga med. Så då blir det ju så otroligt viktigt i onboardingen där. Och hitta rätt och vi försöker ju alltid säga att onboardingen är inte i början, det är hela spelet. Mm. Så man inte ska släppa in, men nu har vi en tutorial och så är det att spela. Utan vi börjar onboarda och sen fortsätter vi hela vägen ut. För att liksom, när man är mogen så ska man... För det märker vi själv med free-to-play-spel. Det är ju extremt många som tar upp spel och så, nej, det här var ju skit. Jag vill inte spela med. Det ser man ju i statistiken. Eller så är det bara våran statistik. Det vore ju synd. Nej, men så är det. Det är ju gratis. Extremt lätt att ladda hem. Nej, men det här var inget för mig. Jag ger det liksom 3 sekunder. Har jag inte förstått eller på något sätt är intresserad, då skiter man ju i det och tar ett annat spel. Så det är så otroligt viktigt där, speciellt i början, och bara, nej men vänta du, testa det här, det blir lite roligare och roligare. Ja, men det tycker jag låter smart. Men då tänkte jag vi kan avsluta här bara genom att fråga, alltså mobilbranschen framåt och för er, vad ser du för utmaningar? Det blir ju mer och mer crowded och de stora blir ännu större, vilket kan vara tufft. Och tävla mot dem, men det hade varit länge. Men samtidigt så ökar mobilbranschen hela tiden extremt mycket. Så det finns ju otroliga möjligheter, men det är just att liksom slå igenom där. Den är och kommer fortsätta vara väldigt svår. Nå genom bruset. Ja, men precis. Och just det där med user acquisition och hur, då måste du ha pengar för att kunna nå ut. Och hur mycket pengar kan man spendera på det och du biddar ju mot de supercellar, de här stora. Så det är tricky, men det finns ju otroliga möjligheter fortsatt. Och jag är ganska sugen också faktiskt på... Jag tycker att... Men AR kom ju lite grann med Pokémon där. Men då var det ju, det var kul i 5 minuter och så slog alla av det. Sen dess har det liksom inte kommit något AR som har blivit så stort. Och Pokémon var ju inget AR heller, utan det var ju mer en inkörsport till att börja spela spelet. Mm. Men vi har skissat på en del grejer och jag tror att det går att göra väldigt roliga saker där. Och det känns som att det borde gå att göra nu. Så att den har jag börjat tänka på ganska mycket. Möjligheterna just med AR och göra det på ett sätt som inte är bara en gimmick, utan att det går verkligen att spela och det ger något mer. Så den är jag sugen på. Spännande. Sen får vi se vad som händer med de här. Om Apple släpper några AR. Vi pratar ju om att det är några VR-AR-glasögon de ska göra. De brukar ju vara ganska bra på när de väl släpper sina grejer. Då är de klara. Mm. Medans Google Glass och så vidare. Det är ut med grejerna så ser vi vad som händer. Det är sant. Det är sant. Jag kommer ihåg när de släpper. Ja, men vad hette den då? HoloLens hette det, va? Ja, det var Microsoft, va? Ja, men det var de jag menar. För då var, jag kommer ihåg, de visade, det var någon Minecraft-reklamfilm och det såg så himla coolt ut. Och då tänkte jag, ja men nu kanske, och inte så mycket sladder och väl inte klonky. Och så var vi och testade dem där och så var det ju en liten springa man såg. Så då var jag, nej det var inte klart det här riktigt. Så, men när man, nu har de ju kommit extremt långt med Oculus Quest och det är inga sladdar och sådär. Det är ju fortfarande klonky för du måste ju ha en stor grej på ansiktet. Men du kan ju ändå, nu är det ju bra. Nu kan du ju göra grejer på riktigt. Och det kostar inte så mycket. Så att, där kommer det ju hända
massa grejer, tror jag. Så just den där AR, VR, och vi är ju mer, vi är bättre på, eller vi är bättre, det är mobiler vi kan. Men vi har gjort ett Switch, Nintendo Switch-spel, och vi kommer göra fler konsolspel som ligger närmare, ja men Steam Deck kanske, och Switchen, de ligger ganska nära. Speciellt det spel vi bygger nu, de skulle passa väldigt bra ihop, så det har vi planerat för. Men just, bara binda tillbaka till ARVR, mobilt. Ja, det finns, det är någonting, det kommer hända saker där, tror jag. Ja, spännande. AR är ju för mig sådär, det var så länge sedan jag hörde om det första gången, så att jag har liksom tröttnat bara. Men det är ju såklart en tidsfråga innan någon löser det. Alltså jag menar, det är ju, tekniken går ju framåt alltid liksom. Och när det väl kommer dit så, alltså om man jämför med typ Palm Pilot hade ju så att säga en iPad på ja, 95 eller någonting. Jag hade en sån. Och det var ju, alltså, det var ju typ en iPad, men det var ju inte alls en iPad. Alltså, nej, det handlar nej, ju om men det. Man måste, ja, det måste ju vara klar. Liksom, klar för att göra grejer på. Och så sen hitta. Man måste hitta rätt sätt att göra, om vi nu pratar spel, göra spelen på. Så man nyttjar det på rätt sätt, inte som en, ja men titta, du kan se att det står på bordet. Ja men, ja det var ju kul. Men bara några sekunder och sen är det bara jättejobbigt. Nej men verkligen. Men tack så mycket Mattias. Det var superkul att snacka med dig. Tack själv. Samma.